I den första perioden mellan Luleå och Timrå, de möttes i tisdag, så vann Luleå. Här är Vilmos Gallo med en riktig fräckis som han vallar in via Jonas Jalvan till sin rygg. Där Timrå alltså tar ledningen i matchen, tack vare det där minst sagt rationella avslutet från Vilmos Gallo. Jonas Jalvan till som fick pucken på sig tappade den här pucken. Det gjorde att Anton Vedin nyligen uttagen i 3 kronor kunde brotta fram till 2-0 målet när han skrinnade ifrån Robin Kovacs. Timrå då med mycket medvind efter första perioden. Och så sen då Erik Gustafssons passning fram till Niklas Olausson. Den är riktigt, riktigt läcker fram till reduceringspucken som betyder 1-2 i matchen. Olausson tillbaka efter att ha missat matcher, och han gjorde det genom att göra mål. Men ni ser bara ett A på bröstet, för CT har Erik Gustafsson tagit över med det där Luleå idag. Petter Emanuelsson gjorde sitt 5:e mål för säsongen när det blev 2-2 efter det här skottet. Och Emanuelsson som redan tangerat sitt målantal från förra säsongen. Och sen Oskar Engsund, matchvinnare med det här skottet som letade sig in bakom Niklas Svedberg fram till 3-2. Det var Engsunds första skål för första mål för säsongen. Och det här är ifrån den tredje perioden. Jeremy Boy som lägger ner den här, och Niklas Rubin kollar här hur den här pucken studsar. Den tar alltså på benskyddet på stopphandsken och är ytterst nära att den glider in i mål. Det var en lång utpussning där från Rubin, som också hade den här situationen när han ställde sig upp över pucken med Olausson där för att sätta stopp för den. Och Niklas Rubin och Luleå vinner med 3-2 och trummar på mot toppen. Erik, till att börja med, vad säger du om karaktären i laget att kunna vända en sån här match? Nej, det är grymt härligt att vara del i en sån här grupp. Som du säger, vi kommer inte ut så bra och ligger under med 2-0. Men ändå känns det som att vi kommer in i första paus och vi är helt övertygade om att vi ska vända och vinna. Så det är grym känsla i gruppen just nu.